Launch bar. Maps. Och vingar. Glöm inte datalänk och elektronisk mobil. Shooter airborne. Ställer om Sparrows Pro till två måltavlor och normalskott, alltså inte långt. Roboten verkar ha tappat våningen. Jag befinner mig i mål, har inga visuell just nu. Shooter Fox 1. Vänligen noterat två egna jagare. Jag ser igen två egna jagare på väg in söder flygplats för att skydda ubåt. Fortsatt kontakt för kontroll. Han stiger och fäller faktor. Jag går närmare. Och du. Splash Skyhawk. Jag har radarlåsning på någonting som verkar gå ner mot ubåten. Ja. Någonting gick i alla fall ner mot ubåten och yes, där har vi en avfyrad jävel. Någonting gick in mot ubåten och detonerade. Jag går in mot jagarna igen och ser om jagarna kan vänta häcken på mig. Det kunde de. Tack så mycket, Royal Navy. Då är en på väg in bakom dig, jag kan ta honom. Jag ligger i läge för att ta honom. Fox 2! Den går mot dig, den går mot dig! Nej, det gör det inte så gott. Jeff, avgörande nedskjuten. Fan, jag litar aldrig på den där mikroshippen i en sidewinder. Jag tror jag ser några till där uppe. Två stycken. Ja, yes, du fick det. Du fick verkligen få en migant verkligen som, eller var det han? Nej. Ja, yes, jag har visuellt på en bandit på väg in bakom dig. Jag ligger i läge. Skott kommer. Box 2. Box 2. Jag uppfattar att återvänt tillbaka. Shooter har också låg på bränsle och kommer också återvända tillbaka. Gör så, vänster 4000. Jag borde vara okej här. Du kan gå in på inflygningen med en gång. Antingen så klarar jag det här eller så blir det bolter. Så du kan gå in på inflygningen. Det är nära nog.
vet du. Jag står på parkeringen. Det är bara att landa. Det var det. Fjärde wire. Det kom ju väldigt, väldigt högt.